de Tvoustayen o de Daxa. Wir werden warm applaudieren. Shara Shashtin. Willkommen, Lisa. Wow. Hey. Oh, Waffin. Wow. Waffin, Shara Shashtin. Otroligt. Varsågod, Dussi. Wow. Kan du berätta till oss, vad är det här och vad brukar du lämna i dem? Det här är min portfolio. Okej. Okay. Kallar man det för. Och här har jag mina bilder, mina arbetsprover. Om jag skulle gå och söka jobb eller jag ska visa upp för någon, ja, så stoppar jag ner det här. Oh. Och då har jag olika storlekar. Det har en som är lite mindre och en som är jätteliten. Det beror på vad jag... Och då, du har jättefint. Jag har alltid massa saker med mig. Ja visst, vilket prickig och fint viska. Ja. Får se, vad är det här? Här i så har jag min... Nej, wow. Jag har kurser också. Och då har jag i den här manikyrlådan så har jag mina färger. Allt jag behöver ha när jag har akvarellkurser. Wow! Jättesönt! Och du ser att jag älskar prickig. Ja, det är den jag märkte. Den är jättesöt prickig och känns så här prickig. Oj, helt otrolig. Wow. Ja. Smart. Ja, det är jättebra att ha det. Så att, helt otrolig. Och mina färger förvarar jag i såna här små marmeladburkar. Nej, men titta. Wow. Så jag brukar samla på mig det när jag bor på hotell och så brukar man kunna ta såna här. Såna. Ja, visst. Först och främst, nu ska jag... tacka kära Grashina, ordförande i Luktaföreningen, för den fantastiskt unik bok som fick jag låna. Helt otroligt. Och den här boken är från 1997. Och då bläddrade jag fram och se vackraste Kerstin där som jobbade i Huddinge kommun. Wow! Helt otroligt. Tusen tack för att du finns och du är hos oss idag. Ja, min kära Kerstin, gärna berätta till oss din resan från Nacka till inne i stan och sen till Skogås, Huddinge kommun. Berätta om det här. Jo, men jag är född och uppväxt i Nacka. Och då kanske jag ska visa. Och jag måste visa här. Ja, visst. Min, ja. Min mamma. Ja. Här är min kära mor. Ja. Och den här bilden har min man Göran Grönvik målat. Och den har jag sen min mamma dog 1999, så har jag den på väggen ovanför min arbetsplats. Wow. Så att jag kan kommunicera med henne varje dag. Kärlek, jättefint. Så det var min mamma, det Tyra. Mm, precis. Och sen det var det här, precis. Och sen så har jag en bild här som jag har gjort. En, wow. En pastellteckning är det. Och den visar min pappas gård där han bodde och föddes som barn. Ja. Och det är uppe i Hälsingland, en gammal hälsingegård var det. Ja. Jag har aldrig sett den här gården för att under kriget så sålde min farmor, som ska vara den här. Okej. Sålde hon den här gården till en man som kom resande och köpte den för en billig penning. Och han rev ner hela den här stora gården för att sälja som ved. Hjärtat. Det var vedbrist. Ja, den tiden. Så därför försvann den. Och... Men tack och lov i alla fall, du har gjort en minne av den här gården. Ja. Så jag har haft några gamla bilder och så. Så då har jag förstått att pappa byggde en villa under tiden. Ja, då när min pappa byggde då när jag var liten så byggde han var snickare. Ja. Ja. Så byggde han en villa ute i Saltsjöbo i Nacka. Och dit vi flyttade då i samband med att jag började skolan. Okej. Och
Och där bodde jag tills jag blev 17 år. Okay. Då flyttade jag in till innerstan, till Söder. Mm. Stockholm, Söder. Ja. Flyttade in till min syster som bodde där. Okay. Och sen började jag min konstnärliga resa. Ja. Yeah. Och jag blev först praktikant på en stor dekorationsavdelning på Åhlén & Holm. Det heter numera Åhléns. Och där fick jag också utbilda mig till kalligraf. Att skriva vackert betyder det. Wow. Så att, och det har jag haft mycket glädje av att kunna skriva. Och har haft många sådana uppdrag också. Okay. Och har bland annat till Drottningholm. Ja, precis. Då kommer vi fram med den här ära. Sen din stor intresse genom konst gav dig helt annan möjlighet och värld att du ska utbilda dig mycket mer kring konst. Så du har studerat lite mer. Ja, och sen efter det då så började jag på Berg School of Communication. Heter den nu idag. Den heter inte på engelska på den tiden, men nu gör jag det. Och en 2-årig utbildning till grafisk formgivare, tecknare och även modeteckning hade jag som ett ämne också. Wow, fascinerande. Där gick jag i 2 år. Ja. Och ifrån det så började jag i tidningsvärlden och började göra layout. Alltså hur man sätter ihop text och bild på sidorna. Mm. Och det jobbade jag med 1 år. Okay. Sen slutade jag med det och sen blev jag egenföretagare. Ja, ja. Och precis. Sen dess, jag var 22 år, har jag varit egenföretagare. Ja. Du startade din företag och som en stark kvinna tyckte att jag ska ta den initiativ och jag ska gå framåt. Mm. Och däremot efter att du öppnade helt annan utmaningen att du träffade en annan person och sen du har ni skapat aktiebolag. Ja. Kan du berätta om den resan? Ja, jag träffade då en kille då och så vi blev sambo och sen så blev vi kompanjoner och vi startade ett företag som hette Olsson & Hult Tecknad Film. Wow. Och vi var unga, vi var entusiastiska och vi liksom jobbade hela tiden och, samma intresse och samma kreativitet och han var animatör så han var liksom kunde animera och sätta rörelse och jag så att han fick rollen som animatör och regissör och jag var ju bra på att teckna och måla så jag gjorde bakgrunder och jag blev producent, hade hand om pengarna också. Och vi hade många uppdrag från tv och vi hade mycket såna här reklamfilmer och fantastiskt. Vi fick skaffa anställda. Okej. Men innan vi började vårt företag så ska jag säga också att så gjorde vi en egen kortfilm. Wow. Bara för att vi skulle liksom komma igång med någonting. Och det är tack vare den kortfilmen som vi då skickade till en filmfestival i Frankrike som heter Annecy och som är den största filmfestivalen för tecknad film. Och vi hann inte få den klar sen den kom med i tävlan, men den visades utanför tävlan. Och då så var det några producenter från London som såg den och de tog oss direkt. Så vi jobbade i London också en tid. Wow, fantastiskt! Ja. Och tack vare den filmen också som visades då. Vi lämnade in den till guldäggsnomineringarna i Sverige. Och då fick vi också, blev också pris där så att vi fick pengar. Fantastiskt, fantastiskt! Wow. Och vi fick 20 000 kronor. Och för de 20 000 så köpte vi en lokal. Ja! Och det var då vi startade den här filmen. Olsson. Helt otroligt. Och efter 8 år då lagts ner. Så då fortsätter du vidare med din egen firma och med dina utmaningar. Så har jag förstått 1996
då den tiden kommer webbsidan och ja. Där du ska berätta om. Ja, innan då liksom så jag blev då, jag skaffade mig ett eget företag igen då vi bröt upp det där då. Ja. Och då var det här på, i början på 80-talet. Ja. Och då fanns det hur mycket jobb som helst. Det var liksom en guldålder för att vara frilans och illustratör och formgivare och så. Så att jag hade många, många stora jobb. Jag hade liksom mycket bokat och så. Och det var då jag kanske ska bara visa här. Ja, absolut. Det var då jag hade många, alltså sådana här typ uppdrag. Jag hade liksom olika, det här, då mer än här bara, för att jag har jobbat så mycket med tåg. Och med tanke på tågen idag så tycker jag att det är lite intressant, för att här var en stor kampanj där man ville lyfta fram tågen som transportmedel för gods, godstrafiken, vilket sen inte gick så bra. Helt otroligt. Men det här var lite speciellt, för här fick den guldägg för. Wow! Inte jag fick inte det, men byrån fick det, men det var inte roligt. Men ändå, tack vare dig också, du har ritat och du jobbade. Men jag jobbade mycket med en period där då det fanns mycket jobb. Jag jobbade med Ericsson, jag jobbade med många stora företag. Och din intresse som du brinner för det och du gick vidare att utbilda dig genom det här har gjort att du träffar så många alla andra människor och du skapar hela olika andra upplevelser genom konst. Då kan man förstå att konst är väldigt bred. Mm. Och det är helt otroligt. Det öppnar helt annan utmaningar. Ja, det är mycket sådär. Och jag får bara visa en helt annan sak också. Precis. Ja, sån här svenska fjäll har jag målat också. Jättemånga som visar så här. Wow. Vad kommer intresse med den som du börjar måla? Nej, det kom när jag på en animerad film för den bakgrunden. Det var då. Mm. Helt otroligt. Du kom i datavärlden och den tiden det blev, det var väldigt populär med webbsidan också. Ja. Då alla skulle då börja ha en hemsida. Ja, visst. Och jag hade en, eller jag har en kusin som var jätteduktig på det här med datorer och kunde det här språket också. Ja. Så att han lärde mig hur man bygger en hemsida. Wow. Okej. Och så att jag lärde mig det och sen så jag tog det min egen hemsida då. Och sen så kunde jag gå ut där och erbjuda mina tjänster. Precis. Som webbdesigner. Och då blev det så att jag som kvinna och mogen kvinna då, så kom i kontakt med andra kvinnor som var egna företagare och ville ha en egen hemsida. Ja. Men de kände sig väldigt, tyckte det var svårt att kommunicera med alla de här unga killarna. Det var ju bara unga killar som höll på att göra webbdesign. Så på så sätt så fick jag många kunder som var kvinnor som jag hjälpte. Och jag har flera stycken av dem kvar fortfarande som jag hjälper. Det är otroligt. Det är så fascinerande när man går in i din hemsida. Då känner sig väldigt konstnärlig och kreativ. Och samtidigt, det är så fint. Det är så fint. Då man förstår det är kära Kersti. Wow, så du inspirerade så många andra kvinnor också. Att jag ska ta den första steg och våga. Ja, för att då var man ju, det skulle man liksom rent tekniskt hjälpa dem också, men man kunde liksom kommunicera, man kunde prata med varandra och man kunde liksom hitta bästa lösningen och så här för de skulle presentera sig. Men sen så har jag en andra sidan där jag målar mycket med sagor och fantasi. Och ja visst, vi ska komma fram med det här, absolut. Och en av de dina vackra, kan man säga, vi är fortfarande på den barndomen och ungdomen, ja, det här är liv kan man säga. Ja, det var den tonårstiden. Och det var vacker. Och ungdomstiden då så här. Och det här är då, jag växte upp, jag var liksom hippies. Helt otroligt, och den är en vacker
flicka med en vacker kille. En vacker man. Det är helt otroligt. Ja, det gjorde många sådana här, för det var liksom blev lite... Den tiden var kanske mer populär, va? Ja, just det. Det var ju... Men vad som är roligt med det här visar ju tiden också. Ja. Pappret var inte det bästa, så det har blivit alldeles gult. Så det är tidens gång som gör att pappret precis. Det var lite kul att visa. Och den har också varit på Rågsveds konsthall, han också visas den här beställningen. Precis. Och sen vi tittar under också. Ja, och i det här då så har det ingått också med barn, att det är såna här, så här. Helt otroligt. Här liksom. Mm. Det här är att vi gjorde ett antal såna här små figurer, och så står det här på: vill du rita en kompis? Så då så har barnen fick ju rita kompisar till det här, och det var väldigt roligt. Och just en man där som blev jätteglad när han såg den här bilden och sa: och Nils Holgersson, och han var från Iran, var han. Åh, den såg jag när jag var barn. Den är väldigt populär, ja. Det... Ja, alltså, det var så roligt att det liksom var en saga, en bild som... påminnade som, honom. Som var så känd liksom ute i världen. Absolut, den är väldigt... Men jag har gjort den här, men det är många som har gjort bilder också. Det är inte bara jag som har gjort Nils Holgersson, utan det var jag som gjorde den här. Det är den här du har gjort. Helt otroligt. Vacker. När jag gör en färdig bild så... Ja. Så skissar jag mycket, alltså jag skissar väldigt mycket. Och det här är inte den första skissen, det har varit några skisser innan också. Mm. Så att så sätt jobbar jag fram mina bilder, liksom så här kom sen då. Precis, du skissar mycket och sen den som du gör kommer fram och sen det blir om och till. Här liksom jobbar jag ganska intensivt så här med skisserna. Och sen när jag går över och gör sådana här detaljrika original, då är det liksom ett annat tempo. Då är det ju, man sitter sakta liksom och så. Ja, det betyder att du är väldigt noggrann, som har jag förstått här. Det stämmer väldigt rätt. Nu ser jag där i boken, det står där att du är mest känd för att göra noggranna och detaljerika färgbilder. Mm. Då ser vi i verkligheten. Helt otroligt. Ja. Ja, men då kommer vi till precis. Och det... Kan du berätta om den här frimärken? Ja, det här är ett frimärksuppdrag som jag fick från svenska posten då. Ja. Och kommer du ihåg vilken datum var det? 90-talet. De här kom ut 2005, kom de här ut. Ja. Okej. Okay. Och då skulle göra 4 vårblommor. Den heter Vårtecken, den här serien. Så då fick jag också, gjorde en hel del skisser innan, och liksom de hade en konstnärlig ledare då som skulle godkänna det och så. Tills jag sen fick göra originalen. Och originalen är inte så där små, utan de är ungefär så stor i själva originalet. Okej. Okay. Frimärken. Och det var ju jätteroligt att få göra frimärken. Wow. Så att, och jag fick också vara med när de körde första i pressen då, i stora frimärks på tryckeriet där då. Och då vet jag att jag fick säga stopp. Den här gula färgen var inget bra som de hade, så att de fick liksom ändra och justera lite. Åh, vad bra! Till! Men det här är ett första dagsbrev. Ja. Det här är första dagen som de här frimärkena kom ut. Med den här stämpeln här som säger vilket datum det var. Mm. Då, alla som har ett stort intresse med frimärke samling eller konst, då direkt den kommer, då sparar det. Ja, just det. Jo. Va? Så då kan man gå på, när ett frimärke kommer ut, ja, så kan man gå till Frimärksmuseet i Stockholm och köpa första dagen stämpel. Ja, precis. Det här är stämpel, det är viktigt. Då man samlar det. Wow, helt otroligt. Det är fantastiskt. Och det här är ett samlarblad också som man gör till, som man också kan samla på. Den också kan man köpa i
Man kan inte köpa mina frimärken nu heller, då får man ju köpa. Nej, menar jag, det är första gången jag kommer. Man köper sånt ifrån museum och den. Ja, eller man abonnerar på såna här. Precis. Och om ni tänker att ni ska börja samla frimärke och... Och det är inte bara, utan sådana här är ju inte bara i Sverige, att man abonnerar i andra länder också. Mm-hmm. Så här står ju både på engelska och tyska. Fantastiskt. Ja, det finns ju samlare ute i världen som samlar också. Ja, precis. Vilket museum man går och köpa den? Det är postmuseum. Det är postmuseum. Det är ett museum där man visar frimärkena och frimärkenas historia och så. Fantastiskt. Helt otroligt. Det här har jag gjort. Det är grafiskt, nu har jag gjort som grafisk formgivning, men jag har också gjort illustrationerna. Och då har jag liksom anpassat text och bild så att de placeras ihop sidan då. Så det är det som är grafisk formgivning. Fantastiskt, okay. Jättefint. Kan du berätta om det här unika uppdraget? Det var så fint när vi bläddrade och tittade på det. Ja. Och vad är det här? Det här är ett uppdrag som kom från Stockholm Vatten. Ja. Och det var att man ville få att man skulle tänka på vad man kastar i avloppsvattnet. Ja. Att man måste tänka på det, att man kan inte spola ner vad som helst. Och då så att överhuvudtaget lära känna vattnet, hur det fungerar och hur det regnar och sen kommer tillbaka så avdunstar och dricksvattnet och sen avloppsvattnet. Så här har vi då reningsverket som tar vattnet härifrån i Stockholm med Mälaren och så i reningsverket och sen går vattnet. Och det var fint att du har tecknat och väldigt och är det fint och tydligt. Rent vatten och hur man använder vatten och hur vi behöver vatten. I den här boken som ni ser här, det är allt kära Kerstin har tecknat. Allt de här fantastiska. Och sen vad som händer på oss och hur det ser ut i sjöarna. Under vintern. Sommaren och våren. Wow. Och det här är ju för att man ska kunna prata om de här bilderna på förskolorna. Helt otroligt. Och sen blir det också att det... Och i bostadshusen, när jag går in i bostadshusen. Men här kommer då... Nu börjar vattnet att bli lite smutsigt, för nu har det kommit till avloppet. Titta, det här är så fint att du har kommit fram med det. Och det jag ser... Ja. Kunde nyckeln. Det är också för att i det här så är det såna här mikro kallar vi honom för. Och det är liksom som man tillsätter i vattnet då för att hålla det rent. Här då också uppmanar en flicka här att man inte ska kasta i toalett. Och det var intressant att du sa den här boken. Ja. Och här går det in här från... Från sjö till sjö. Ja, till sjön och så till bostadshusen och sen in i reningsverket. Där avloppet då ska renas innan det igen går ut till Mälaren. De går ut till Mälaren fast då är det rent. Och sen börjar de igen komma in. Wow. Men tanken med den här boken var ju då att de hade... såna här miljöguider, vad de kallas för, som åkte runt på förskolor och presenterade här med vatten då, man ska tänka på det. Och så fick barnen en sån här bok. Mm. Och så tog barnen med sig boken hem och så förhoppningsvis så läste mamma och pappa eller farmor och farfar, spred man kunskap om dricksvatten och avloppsvatten. Helt otroligt. Och den trycktes i 50 000 ex och en väldigt stor upplaga. Wow! Helt otroligt. Men det är en bok som den har ju utgått från sortimentet. Ja. Fast den är aktuell. Och samtidigt jag tänkte att det är otroligt fint. Men det här är så roligt också när man får ett sånt uppdrag som både är formgivning och illustrationer, att jag kunde själv bestämma liksom hur jag skulle göra det. Ja visst. Det var... Och sen så samarbetade jag då med en kvinna som skrev texten då. Det betyder att ditt yrke är väldigt bred. Ja. Så du
Föräldrar ska inte vara så rädd om deras barn kanske har stor intresse med konst eller villkor i konstlinje. Nej, och sen så överhuvudtaget så tycker jag att man ska uppmuntra fantasi och kreativitet hos barn. Och det är någonting som man kommer att ha nytta av i många olika yrken. Ja. Är det ju så också. Det är inte bara att vara konstnär eller ha ett speciellt kreativt yrke, utan det är bra. Det som är lika med verktyg man kan ha med sig. Ja. Och då har jag förstått att du verkligen gillar väldigt mycket de söta små djur. Små djur och sen nyckelpigen. Titta, man ser här också. Är det din favoritdjur, den nyckelpigen? No. Så prickig och sen man ser prickig. Så man ser här. Nyckelpigen, jättefin. Fantastiskt. Fantastiskt. Och kan du vara snäll berätta om det här? Du kallas också som kalligraf. Vad betyder det här? Ja, det är skriva. Att kunna skriva vackert. En handstil då som är vacker. Den behöver ju inte heller vara så här oerhört vacker, men det kan ju också vara på. Här har jag också. Ja, visst. Det här har jag skrivit också, men det är inte speciellt vackert. Men det är liksom ändå att det är tydligt. Men det är. Men du har fick en uppdrag också i Drottningholms teater. Ja, kan du berätta om den här uppdraget? Ja. Vad har du skrivit i den? Ja, det sitter i entrén där på Drottningholms teater med olika donatorer. Ja. Och där står olika namn och så som jag skriver då. Fantastiskt. Fast det är lite speciellt med kalligrafi, för att det är ju också, idag så har det blivit med graffiti. Det är det jag tänkte att man ska jämföra med då nu. Ja, fast det är liksom, det är inte på samma sätt, men det är ändå att skriva och förmedla via ett ord med bokstäver, liksom att förmedla någonting. Mm. Så det finns någon viss samband där, tycker jag. På ett annat sätt. Och sen du kallar som modetecknare, filmtecknare, designer också. Ja, ja visst. Ja. Och då kan vi gå ännu mer vidare på den fantastiska uppdraget du har gjort kring Slussen. Kan du berätta om den? Som ni håller på fortfarande. Ja, från 2005. Ja. Blev jag kontaktad av en man. Precis. Som heter Ulf Kristersson. Ja, kan du berätta om den? Han hade en vision om hur Slussen skulle kunna se ut. Ja. Då hade man då utlyst en tävling där man skulle skicka in, visa då hur den nya Slussen skulle se ut. Ja. Men det var ju bara för några stycken arkitektkontor som skulle kunna göra det. Okay. Inte vem som helst. Men han är ju då stadsarkitekt. Så att han hakar på det där, och det var flera andra som lämnade in förslag på hur Slussen skulle kunna byggas. Men de var inte med i någon tävlan, de var liksom utanför. Yeah. Så han var en utav dem. Ja. Yeah. Och han brann för sina, och brinner fortfarande för sina idéer. Mm. Så att han anlitade mig för att jag skulle liksom kunna hjälpa honom. Och att hans tankar och idéer och den fantastiska bli verkligheten, hur det ser ut. Så då har jag gjort det är teckningar och det är formgivning, liksom ett text också då. Och jag kan ju ingenting om såna här tekniska beskrivningar och sånt. Men det här gör jag i datorn då, i ett program som heter Illustrator. Men han sitter bredvid mig, för han kan själv inte teckna eller så. Men han talar om för mig att och så ska den här vägen ska vara, sen var det lite mer runt där, eller ska vara en rak sträcka där, och så han liksom. Jag gör det han säger till mig, för jag kan ju inte det, men det är jag som blir hans
verktyg. Wow, helt otroligt. Fantastiskt. Men det där var fortfarande så. Men nu är det inte hans eget, slussen är redan bestämt hur det ska byggas om. Men han gör ändringar, eller lägger till saker i det här nya slussenförslaget som man kanske inte har tänkt på eller som man ännu inte har ritat på. Nej, precis. Och det gör han. Och ni jobbar fortfarande, har ni samarbete tillsammans kring det? Ja, den här mannen, han är ju en privatperson, han har, inte, har inget eget företag. Men han betalar ju mig. Och jag gör inte det här ideellt på något sätt. Nej. Och han har, så han lägger ju ner mycket pengar, och det är inte bara jag som är involverad, utan det är, han har de som skriver texterna och så. Fantastiskt. Han brinner för det. Han brinner för det. Och så då han litar er som han lägger hela sin själ i det här liksom. Wow. Så ni, det är otroligt fint, för att då gör ni att förhoppningsvis det kommer fram och man ser resultatet. Att blir det någon ändringar eller skapande? Jo, det liksom plockas ju bitar av ifrån därifrån hans förslag också, men det är ingenting som kommer att liksom erkännas. Nej. Men han, det är hans liv. Jag har till exempel i höst, eller det var hösten, ja, det var förra hösten, då så var jag med på en utställning i Polen, i Łódź i Polen. Och det var jag, det var Maud Olsson Wannefors som också bor i Huddinge, och Cecilia Nilsson som också bor i Huddinge. Vi tre Huddinge konstnärinnor, vi hade utställning där i Polen. Okay. Och ni delade den upplevelsen tillsammans. Ja, just det. Och det tycker vi är jätteroligt, att vi tre samarbetade. Wow. Så det skulle vi vilja fortsätta. Jättefin. Och sen har jag en annan sak som jag också tycker är väldigt roligt, och det är att skriva. Ja, det är precis. Skriva. Ja. Så att det håller jag också på med, ett eget bokprojekt. Wow, berätta lite, så du vill höra lite grann hur det ser ut och hur mycket du satsar på den och vad betyder det för dig? Ja, det här, det betyder mycket för mig, för det är en jättegammal idé som jag haft i över 25 år. Wow. Men den liksom legat i mina lådor, men jag har plockat fram den. Och det är egentligen det är en bilderbok, men jag hade tänkt att det skulle vara en bilderbok utan text. Men nu har jag skrivit en text också. Så nu har jag liksom en text. Text och bild. Ja, fast jag är inte original, utan jag hade skiss. Så men vad handlar om det, den boken? Det handlar om vad som händer under ett dygn på en bestämd plats. Med utsikt över ett landskap. Det måste bli som en film lite grann. Ja visst. Helt otroligt. Då, man ser fram emot när du blir klar med boken. Ja, vi får se. Då... Om jag har haft den i 25 år så kanske det kanske inte blir klar heller. Men, jo. Men det är liksom, det är just det där att inte ge upp, att ändå liksom ha kvar sin inspiration. Ja. Att liksom, kanske det är dags nu. Kanske den tiden var det inte dags. Nej, så ändå... men nu så får jag liksom ta tag i det. Ja. Och känna att jag ska i alla fall göra det här som man har tänkt att man ska göra. Ja visst, men för att då betyder det att om kanske det är den som, apropå på den som du berättar, du har en koppling med ämne för dagens ämne. Ja. Då kan vi koppla den, va? Utan ämne, men det är liksom att försöka, och det är svårt att tänka att man skulle liksom tappa bort sin fantasi, sin inspiration och kreativitet. Liksom. Ja, det är så roligt. Men kanske det är den tiden är inte dags, men den dagen kommer. Då ska man öppna lådan och sen nu det är din tur. Varsågod, kom fram. Nu ska jag göra det. Du kommer bli verkligheten. Min mamma sa alltid det så här. Så sa hon alltid: det som har legat gömt i mig har blommat, kommit fram hos mina barn. Ett stort tack för att du finns. Du är verkligen...
nämna en otroligt fint fotspår efter dig och en härlig minne. Man ser det när man bläddrar saker, böcker, konster, allting. En varm applåd till vår käraste Kerstin. Fantastiskt! Vi ser dig i utmaningar! Wow!